Kapitel 10. Andra söndagsmiddagen med svärföräldrarna. Jonas och Jasmin har köpt med sig en ask choklad och är på väg upp för gången till ytterdörren på backstigen 14. Tulpanerna lyser i rabatten och andra färgglada blommor är nyplanterade, noterar Jasmin. Paret har inte varit där tillsammans sedan förra söndagsmiddagen. Det är länge sedan nu. Jonas skällde ut sin pappa efter smset och Göran bad Jonas att be Jasmin om ursäkt åt honom. Men Jasmin tycker att en vuxen människa borde kunna be om ursäkt själv och har därför inte haft någon lust att umgås med Göran. Hon kan knappt förstå att Jonas kan förlåta honom. Att medvetet förstöra sitt barns förhållanden är oförlåtligt, tycker Jasmin. Egentligen vill hon inte träffa Jonas föräldrar. Eller rättare sagt, hon vill inte träffa Göran. Jonas mamma har försökt att bjuda hem dem många gånger, men Jonas har fått åka ensam. Anna har kommit hem till Jonas och Jasmin några gånger i deras nya lägenhet. Men Göran har stannat hemma. Och nu var det säkert 3 månader sedan de träffade Jonas mamma. Anna har ibland försökt övertala Jasmin att förlåta Göran. Att han tjatar om barn kan jag förlåta honom för. Men att försöka styra andras liv är inga småsaker, förklarar Jasmin. Nej, jag förstår dig, försäkrar Anna. Tyvärr är det inte lätt att ändra på människor, suckar hon. Nu står paret på trappan och Jonas trycker på ringklockan. Anna öppnar. Hej och varmt välkomna, säger Anna. Så fint att ni är här. Kom in, kom in. Jasmin kan se hur glad hennes svärmor är för besöket. Jasmin sträcker fram chokladasken och Anna blinkar och ler och säger att de inte hade behövt ta med sig något. Hon säger att de får hälsa på Göran snart, för just nu är han djupt koncentrerad på matlagningen. Anna stannar upp och tittar mot Jasmins mage. Hon tittar på Jasmin och på Jonas och på Jasmin igen och på magen. Hon säger ingenting, men ett leende sprider sig i hennes ansikte. Jasmins mage är inte särskilt stor, men det ser ändå ut som om det är något mer där inne. Jasmin väntar inte många sekunder innan hon bekräftar Annas misstankar. Ja, säger hon och ler. Vi ska ha barn. När då? Frågar Anna. Och Jonas och Jasmin ser lyckan i hennes ögon. I september, svarar Jonas. Hur mår du? Frågar Anna Jasmin. Det går upp och ner. Ibland mår jag jättebra och vissa dagar orkar jag ingenting. Men Jonas är världens bästa och passar upp på mig när jag är trött. Anna nickar och minns sin egen graviditet. Hon kan nästan inte smälta nyheten. Nu måste vi gå in så att Göran får se er, säger hon. Jasmin och Jonas kommer in i hallen och slås av dofter som är något ovanliga på backstigen 14. Göran gick ju i pension i januari och då fick han en matlagningskurs i present på jobbet. Sen dess har vår Martina fått nytt jobb och nu är det Göran som står i köket. Han hittade meningen med livet, säger han. Så kan det gå, säger Jasmin. Min man är inte ofelbar, det är jag den första att erkänna. Men vem är perfekt, säger Anna. Ingen, säger Jonas. Så är det, säger Jasmin.
och jag känner att det är dags att förlåta. Snart kommer ett litet barn och jag vill att hon eller han ska bli överöst av kärlek. Och då kan vi inte ha gammalt groll som förstör. Göran kommer ut i hallen. Han går mot Jonas och Jasmin och stannar halvvägs när han ser Jasmins lilla mage. Förlåt mig, mumlar Göran. Det blir tyst, men Göran ser ändå i ögonvrån hur Jasmin nickar lätt. Eller är det inbildning? Jag är hemskt ledsen att jag betedde mig så illa. Det var så dumt gjort. Jag skäms så och det kommer aldrig hända igen. Kan du förlåta mig, Jasmin? Ber han med en klump i halsen. Jasmin nickar och säger att hon förlåter honom. Jasmin ber också om ursäkt för att det har tagit så lång tid för henne. Jag borde också skämmas för att jag är så långsint, säger hon. Men nu börjar vi om. Ja, det gör vi, säger Göran. Och maten är klar, så nu äter vi. Jag ska bara hämta den sista grytan i köket. Jag kommer strax. De går in i salongen och när Jasmin ser matbordet får hon tårar i ögonen. Det ser nästan ut som på restaurangen i Damaskus där hon ofta åt söndagsmiddagar med familjen förr i tiden. Bordet är fyllt av ris, kyckling, hummus, aubergineröra, vinbladsdolmar och små ostknyten. Jag tänkte att vägen till kvinnans hjärta går genom magen, säger Göran och ler när han ser Jasmins reaktion. Jasmin ger Göran en klapp på axeln. Det har du helt rätt i. Det här gjorde du bra. Efter maten sitter alla i kvällssolen på terrassen och dricker kaffe. Jag förstår inte hur vi ska kunna bjuda tillbaka, säger Jonas. Du måste ha jobbat med den här middagen i flera dagar. Varken Jasmin eller jag är särskilt bra på att laga mat, eller ens intresserade. Jag lagar gärna mat åt er, och om ni vill göra mig extra glad så skulle ni kunna bjuda med Annika Strömberg nästa gång, säger Göran och ler finurligt. Ja, och hennes man också förstås. Ni kanske skulle kunna fråga Annika Strömberg om hon vill vara gudmor. Anna suckar djupt. Jasmin skakar på huvudet och ställer ner sin kaffekopp. Göran, du har sån tur som har så många fantastiska människor omkring dig. Men du behöver skärpa dig. Vi har redan valt Emil Svensson till gudfar och jag vill inte höra ett ord till om Annika Strömberg. Förlåt, det var ett skämt. Jag skojade bara. Jonas, Jasmin och Anna grimaserar åt Göran. Och sen brister de ut i gapskratt åt allas roliga miner. Bra försök, Göran, säger Jasmin. Bra försök.